ÖSK-TV presenteras i samarbete med Endit, enkel IT. PO, 3 matcher, 7 poäng. Hur summerar du inledningen av årets allsvenska? Ja, alltså det har varit en bra start. Knixig, för att vi har ställts redan inför svåra utmaningar. Lite grann med skador och svåra matcher såklart också. Men laget har hittat en väg fram som har gjort att vi kunnat få poäng i de här matcherna och gjort det på ett bra sätt. Så att, där vi befinner oss just nu så är det rätt så tätt matchande och vi spelar den tredje matchen nu på väldigt kort tid. Så att, det ska bli spännande att se om vi har styrka att klara av den matchen också. Är det någon av prestationerna hittills så här långt som sticker ut lite extra tycker du? Ja, alltså, de sticker ut på olika sätt allihopa. Och Halmstad var väldigt speciellt där. Vi kom i underläge i comebacken då. Allsvenska premiären detta året på naturgräs och Oskar hade oturen och blev skadad. Och det var en massa svårigheter in till den matchen, men vi lyckades ta de poängen som fanns där. Och sen gjorde vi en väldigt bra match mot Mjällby. Fått lite mer tid på oss att jobba på vårt nya sätt att spela då, kan man säga. Och sen så var det en tät och tuff match mot AIK häromdagen som var väldigt jämn. Och också en av våra bättre gräsmatcher på rätt så länge faktiskt. Så att det, ja, nu ser vi fram emot matchen imorgon och får spela mot mästarlaget. ÖSK:arna är inte vana kanske med att tränare sticker ut hakan som du gör innan matchen. Du liksom går ut, vi ska ta tag i taktpinnen, du vill vinna. Liksom. Hur, berätta lite om din vinnarmentalitet och din inställning inför match. Nej, vadå? Då får man ju vänja sig. Allt vi gör i veckorna, allt som Axel gör och Alec gör och Jimmy gör och alla övriga ledare och spelarna också. Allt vi gör handlar ju om att vi ska försöka få så stora möjligheter som möjligt in till varje match och vinna den. Och lyckas vi med de förberedelserna så då står vi med ett resultat. Och det är ju en naturlig följd av det arbete som jag gjort innan i så fall. Så att jag är gärna favorit i varenda match om det skulle vara så. Va? Men det kanske inte man ska räkna med att vara som nykomling. Men att vi har en grupp spelare som är väldigt ambitiösa och som vill jobba på ett utmanande sätt. Utmanande för oss för att de ställer krav på oss om att det ska finnas saker och ting runt laget. Och då är det inte bara attityder och träningsmetoder utan ska vi ställa krav på dem så måste de också kunna ställa kravet att det finns en fungerande miljö runt omkring dem. Och lyckas vi med de bitarna då kommer vi få ett lag som har möjligheten att vinna matcher och fightas om poängen i Allsvenskan och det är där vi vill vara. Det har varit mycket snack om spelsystemet som vi tvingades till eller vi valde på grund av skador. Liksom, hur långt gångna tankar fanns de att göra den här rokaden vid eventuella liksom, situationer som uppstår? Nej, de växte fram under den veckan där som Crespo så oturligt skadade knät. Och kanske det var lite lättare för oss att hitta en bra dialog, jag, Alec och Axel. Då, för att vi var ju med allihopa förra året. När Crespo gick tillbaka till AIK där så är det ju samma frågeställningar som alltid. Alla lag måste ju ha ett fungerande djupledsspel och vi hade ett antal idéer som vi jobbade rätt så hårt med förra året. Och i den miljön så fanns det en del förutsättningar som vi inte riktigt kan räkna med att vi kommer få i Allsvenskan. Och även om det var ett gynnsamt scenario förra året så lyckades vi inte riktigt fullt ut med det vi hade förutsatt oss. Så vi kände nog denna gången efter några dagars betänketid då, att vi vill ändra. Och nu känns det som att vi jobbar på med detta sättet och det har fungerat bra så här långt. Ja, Spetten med 3 mål och mittfältet har fått mycket beröm. Om vi ska gå igenom mittfältet lite grann. Sam senast här i den defensiva rollen, hur tycker du han har fungerat? Ja, nej, men de har fungerat bra och han har en roll som passar honom och Mohamed och Nordin har haft 2 roller som har passat dem. Så att, och ytterbackarna kan göra det som de är bra på. Spetten har fått göra sådana saker som han är bra på och så vidare och så vidare. Och ska vi få effekt av laget så gäller det att vi spelar på ett sätt och att vi hittar de här lösningarna så att våra spelare kan få jobba med sina bästa kvaliteter så mycket som möjligt. Och den diskussionen, den processen, den ska alltid hållas levande. Denna gången ledde den fram till kanske en större förändring än vad det gör i vanliga fall. Men då kände vi att då är det väl det beslutet vi behöver ta. Vi väntar Malmö i en tidig seriefinal. Det är lite oväntat säkert för en del. Ja. Är det oväntat för dig?
Ja, men det är det ju. Det är ju inte oväntat att de skulle komma hit i omgång 4. Men hur många poäng de skulle ta och hur många poäng vi skulle ta, alltså, det lägger jag ingen energi på. De är en guldfavorit med rätta. AIK var en annan och AIK har inte fått riktigt den starten på säsongen som Malmö har fått. Så Malmö formmässigt så är det ju ett mästarlag som kommer hit med mästartakter, om du förstår vad jag menar. Så att de är formmässigt på ett helt annat ställe än vad till exempel AIK är, som vi spelade mot senast. Så att det här kommer bli en jättetuff match för oss. Och, ja, vi behöver stöd. Jag hade gärna sett att det hade kommit mycket folk och att de hade hjälpt till att få upp stämningen på arenan, för att grabbarna kommer att behöva allt stöd som går att få. Vi pratar ju ofta om att det är den egna insatsen, egna prestationen. Tittar man lite extra nu när det är tufft motstånd på motståndarna, eller? Ja, vi scoutar i princip alla lag på nästintill samma sätt. Och så vet vi att det finns saker och ting som de ser som styrkor som vi lite grann måste också kunna se och ha en tanke för hur vi ska hantera. Men grunden ligger i vårt eget spel. Grunden ligger i att vi ska utmana oss själva att kunna driva en match även om vi spelar mot kvalificerat motstånd. Där ligger tonvikten och där ligger liksom framåt andan i det vi håller på med. Så att ett gäng ambitiösa spelare som inte vill ha det på något annat sätt heller. Så att vi går in i denna utmaningen också med full kraft, så får vi se var vi landar någonstans. Tack.